heter Anna och jag ska prata om adaptioner live. Alltså när man tar en existerande film, bok, musik eller något sådant och gör om det till ett live. Och jag tycker det är ofta, det är liksom man använder det här ordet lite sådär, i alla fall på engelska, på svenska är det lite klurigare, men och jag tänkte försöka sortera upp vad det här är och i alla fall föreslå någon sorts metod för detta. Och sen ge lite exempel på hur man kan göra och hur det har gjorts och hur man tänker på det. Så. Och vem är då jag? Här kommer min skrytbild. Vem är jag? Har ändå gjort några. Den översta, A Nice Evening, är en adaption av pjäser. Sen ABBA livet som kör ikväll är av musik. Summer Lovin' och Willful Disregard är typ av verkliga händelser. Kanske inte en adoption då, vad vet jag. Och Growing Up and Sensibility är min tolkning av Jane Austen som är för känsla. Så där kommer min, vad jag har gjort, vem jag är. Och då kommer man till frågan, vad är en adaption? Jag är ingenjör, så jag tänkte så här. Om man går till litteraturstudierna så finns den så här. Så här är det. Så jag frågade någon bekant och fick en lång, svår artikel på engelska som jag läste början av. Om det är någon som verkligen är litteraturstudent kanske ni vet det här bättre. Men den var i princip så att nej, men det är väldigt olika definitioner, det verkar inte finnas någon så här. Och så insåg jag, nej men det är klart, det här är humaniora, det finns inte så här, det här är kraven. Så. på gott och men så, här, så det verkar vara oenigheter även inom litteraturkretsen vad exakt detta är. Och då... Det fanns en professor, titta, han är som ändå på ett Nordic LARP tag som är så här, ja, på Knutpunkt som höll ett föredrag om detta. Och han skaffade tre typer som jag ska gå in på vidare. Sen tänker jag när man adopterar från bok till live, då är det ju fortfarande, ja, man går från ett ointeraktivt medium till ett interaktivt. Och vad händer då? Så det finns ju lite utmaningar med det här liksom. Så vi har, ja. Från de här och här och alla de här glada vikingarna har ju liksom egen agens på något vis här. Så. Evan Turner sa de här tre olika sätten. Reskinning, hybrid, strict, som jag tror inte säger er jättemycket. De sa inte mig jättemycket heller. Eftersom jag redan insett att det finns inga tydliga definitioner. Så som den ingenjör jag är skapade jag mina egna. Så, och setting, det är typ vad han menar med reskinning. Alltså när man adopterar en setting. Och det är... Man tar egentligen miljön från boken på svenska. Alltså man tar, vi gör ett Harry Potter live. Det utspelar sig i ett slott någonstans. Där vi är i en magisk skola. Men vi är inte i, vi spelar inte Harry Potter men vi är i den magiska skolan. Och det skulle jag säga är vanligast. Och här kan man till exempel det här. Här har vi, man tar en sättning och skapar nya historier. Och här har vi lärarna från College of Wizardry som var ett Harry Potter live. Vi spelar inte Dumbledore, McGonagall och Snape och vad de heter, utan vi är andra karaktärer, men fortfarande har vi ganska kul. Vi liksom inspireras av historierna. Och här finns många exempel. Nästa typ av sån här sätt att adaptera, det är om man tar karaktärerna liksom i ett nytt kontext. Och där tyckte jag det dök upp ett bra exempel på live-presentationen i morse. De här som gjorde ett cosplay live, som skulle ta olika typer av japanska och blanda ihop. Så man spelar karaktärerna i ett nytt kontext. Ja. Stilla middag var väl lite grann. Ja, vi kommer dit. Men då hade vi också karaktärerna. En stilla middag som var live på det. Och det är ibland, jag har gjort det här ibland i konventslive. Jag har något då man bara, okej, okay, du är Sherlock Holmes. Du är Agathon Sachs och du är Agatha Christie. Och så står man där och försöker så här torrliva lite och få igång någon magi här. Jag kan tycka det här är svårt, men det går också. Och det är ju ofta så att man gör. Så sen har man, det sista som man kan göra så gör man med, här har vi story, det är den man kallar för strikt. Då han, nu kommer våla av text. När han egentligen pratar om ni får läsa det här. Så han är ju professor och amerikansk, så han skriver sådär, fin engelska. Men han pratar egentligen om ett rollspel jag skrev som baserar sig på förnuft och känsla. Och då tar jag verkligen dem igenom scen för scen. Om det är någon som börjar liksom
men jag håller på att försöka få ihop era roller och du bara går iväg mot henne i någon sorts grej. Jag bara, ja, då gör vi en scen till i månskenet, han ger dig en blomma. Så här, alltså, då puttar jag väldigt starkt dit. Och den är verkligen så här, man kör enligt boken. Jag vet att Unni Kvickström gjorde en på Sofia Nordins Natthimmel senare. Och här tar man liksom historien på ett annat sätt. Så här finns det många, det är hit jag räknar, de här är inte översatt. Annars har jag översatt här. A Nice Evening som är ett andra ord för En stilla middag som var live. Macbeth som Joel Östlund körde här för inte så länge sedan. Förnuft och känsla, 180. Så vi kommer komma mer tillbaka till det här, för jag tycker den här är den som jag tycker är mest spännande. Men det är de här tre sätten jag tänker att man kan adoptera. Och sen adopt. Ja. Sen finns det förstås korsningar mellan de här, men det är de. Och då tycker jag det blir mycket tydligare än de här andra orden som ingen fattar riktigt. Och här är liksom, vad tar man av berättelsen? Så. Och här, bara för att leka med det, så tänker jag Harry Potter är ett som ofta tar settingen av. Man tar magivärlden, och det är fantastiskt kul. Men vad om man tog storyn istället av de här eleverna som försöker kämpa mot någon sorts ondska? Är det plötsligt då ett andra världskrigslive du håller på med? När det är så här barn som försöker slåss mot någonting. Jag vet inte hur det skulle se ut. Och En stilla middag som var ett live som utspelade sig på ett 60-årskalas. Baserat på den danska dogmafilmen Festen. Så istället för att ha historien där så gör vi ett 60-talskalas live. Det kan man säkert göra. Men då har man liksom en annan grej. Och lika så här. Det här är en bild från ett dockhem som var en av pjäserna i En stilla middag. Så vi gör en 1880-tals live. Alltså allt går ju, men man liksom, vad är det vi tar här? Och så tog jag med Narnia, för jag tänkte det är också så typexempel på om man tar setting eller story eller karaktär. Det blir helt olika live. Liksom, vill jag spela ett live i Narnia-världen eller vill jag spela liksom de här fyra syskonen som rymmer från, eller de här fyra syskonen som åker ut på engelska landsbygden och sen ja, hitta på sin fantasivärld för att komma bort från krigets faser. Är det det vi håller på med eller vad är det? Så där, alla med? Toppen. Nu tänker jag gå in lite på det här. Adaptation from story, för den tycker jag är mest intressant och också svårast. Och kanske det vi gör minst. För ofta, nej men det är lätt att ta en miljö, men hur tar man en historia? Vad är det? Och hur kan man göra det? Och kommer ge lite exempel på att försöka se hur man kan göra. Och första gången jag såg det här göras var på Hamlet 2002. Och då hade man egentligen, det var säg 70-80 deltagare kanske. Och i de här så hade vi liksom, och de var vanliga live-roller i princip. Ni är teatersällskapet, ni är en adelsfamilj, ni är handelsmännen från stan och vad det nu var. Men i det här hade man också att ni där uppe, du är Claudius, Gertrud, Hamlet och Polonius som kom in där sist eller något. Eller du kan få vara Laertes istället. Men liksom här har vi. Så de var med och så var man med och liveade tillsammans. Men då hade liksom adelsgänget då, de som spelade roller från pjäsen. De hade liksom bestämda scener som de skulle göra. Hamlet ska hålla sin to be or not to be. Så det livet gjorde då var att de ändrade belysning så att man fick en spot. Och så gick Hamlet fram och gjorde den här. Liksom. Och sen spelade alla andra vidare. Liksom, att man skulle ta inspiration av det här. De gånger jag har spelat det här har jag alltid tyckt det här. Det är någon som kommer och läser en lång Shakespeare-monolog. Det är svårt att känna att min roll inspireras av detta. Men jag kanske funkar för någon. What do I know? Det jag tycker däremot funkade bra var att de hade akter. Liksom, först som inspirerades av den här historien. Så första akten är dekadens, sen är intriger, sen är det dödsdans. Så då liksom går man sakta. Och den historien kan ju alla följa. Så, och där akterna satte tempo. Men det som hände här var att, i alla fall när det här kördes i Stockholm 2002, var att den lilla gruppen som spelade de här huvudrollerna, de hade så himla roligt. Och skrev jättemycket om det i den tidning jag då råkade vara redaktör för, Fea. Så jag bara, det här var ju liksom kul. Så. Hur kan man göra av det här? Det hoppar vi nu. Så.
Så att då gick jag vidare och sen 2007 gjorde en stilla middag. Där vi istället, då hade vi, från början hade vi, den baserades på Thomas Vinterbergs film Festen. Det handlar om en son som reser sig upp på sin pappas 60-årsdag. Och säger, berättar att hans pappa har våldtagit honom och hans nu döda syster som barn. Det här skapar lite dålig stämning på festen. Eller det, framförallt, gästerna hanterar det som, och det här tyckte jag var intressant eftersom jag gillar så här fördjugenhet på live. Att gästerna bara, ja, det var trevligt, det var gott kött här. Ja, vad ska du göra i helgen då? Och så bara gick de på så att det inte hände något lite konstigt. Och i början tänkte jag så här, jag bara, vi tar festen och sen kommer jag skriva till roller. Så vi har gäst 1, 2, 3, 4, 5. Åh, gud vad bra. Jag gör en Hamlet. Gud vad skön. Så. Och sen spelade jag med Dockhem. Som är en annan... En pjäs av Henrik Ibsen, en norrman. Som jag också... Jag bara, det här handlar om samma sak. Det handlar om borgerlighet, patriarkat, fördjugenhet. Så istället för att ni är gäst 1, 2, 3, 4. Så är ni liksom Helmer, Nora, Kristin Linde, Thorvald och så vidare. Ja. Så är ni dem. Och då fick alla upplevelsen av liksom core-gruppen i Hamlet egentligen. Och så satte vi om dem så att de var inte i sin miljö utan de var alla på den här 60-årskalaset. Och då gjorde vi ungefär så här. Gud, mycket text, Anna. Ja. Men så man var i sin lilla grupp och preppade liksom. Okej, du är min man, hur ska vi spela här? Och jag hatar dig, hur gör vi det? Och man läste pjäsen. Och varje grupp hade en spelledare och då hade vi också akter. Liksom. Och gick från egentligen allt i peppen, ytan börjar spricka, ytan har spruckit. Liksom. Så då kunde man planera in, okej, akt 1 flirtar vi, akt 2 hatar vi varandra och akt 3 är du otrogen mot mig. Eller någonting, vad vi nu ville. Så att, och det här gjorde att alla fick ägandeskap till liksom, pjäserna på något vis. Alla liksom... ägde dem och kunde göra vad de ville. Och alla fick någon sorts kurva och liksom, ja. Och folk diskuterade väldigt mycket de här pjäserna sen och de här berättelserna och vad är relevant nu. Vi fick det mycket kul. Vi sydde också ihop berättelsen lite så att hade du en liten roll i en pjäs så slog vi ihop den med en liten roll i en annan pjäs så du fick liksom mer göttigt. Så, och tajta pjäser jag skrivit under. Shakespeare, då kommer in någon jeppa och säger en liten grej och det är en roll. Och det är ganska tråkigt. Här försökte vi välja pjäser som inte hade liksom 15 roller utan kanske hade 5. Jag hängde inte riktigt med. Var det så att varje sån här liten grupp hade en pjäs som var deras? Också, ja. Ja. Och sen, men även någon sorts helhet. Mm. Ja. Jag fattar inte riktigt med. Ja, nej, ingen det är jag som är lite spiden. Vi hade 7 pjäser på livet som alla var på den här 60-årskalasen. Så då spelade vi alltså 7 parallella. Som någon sa, det var som 7 friformsgrupper som pågick parallellt på samma 60-årskalas. Men man kunde även livea lite emellan. Så här var ju, skulle jag säga, nog ganska enligt story liksom. Vill du veta hur livet slutar, se filmen. Så, det var ganska skönt. Nackdelen blev ju att vissa karaktärer var lite olika. Och om någon inte följde historien riktigt, vad hände då? Ja, sådär. Folk vill ibland lyssna på sina känslor och inte livea förutbestämt. Jag kanske inte vill hata dig i sista akten, för jag tycker du är så jävla söt off game, så jag vill spela på det. Eller vad det nu kan vara. Ni vet. Så det här gjordes, och då var det enligt story, och ungefär samtidigt i Danmark gjordes detta faktiskt. Som var en helt annan setting. Men då gjorde de så egentligen. De jobbade också i smågrupper. Och sen istället för akter hade de... Jag tror de hade någon typ av akter. Men de visste att vid slutet, vid 3-tiden ska vi göra den här scenen. Så vi hade repat den lite. Och vid 4-5 gör vi den scenen. Så man hade scener som blev som pärlband. Liksom. Och det var också förutbestämt. Så det här har ändå jobbat med lite... För de här var också... En stilla middag var 40 personer, jag tror de här var 50. Så det här är ändå lite stor skala i den förutbestämda liksom, historien. Så det här är gjort. Nu går vi in på en annan liten del av förutbestämda delen. Det som ofta gör däremot fördefinierat är det som jag kallar för friformsrollspel. Alltså små rollspel där man spelar och berättar en historia tillsammans i en klassrum. Man har ofta inte kostym utan man spelar en historia.
Och det, ja, men kommer ur rollspelen på något vis. Man kanske inte alltid har tärningar, man kan ha det. Men man på något vis berättar en historia tillsammans. Och det görs ofta genom scen efter scen. Liksom, nu vill jag se er två när ni blir ihop. Och ni sitter där, vi ska alltid älska varandra. Ja, tack så mycket. Nu vill jag se scenen när ni gör slut. Precis. Och då sätter man ju så här, och så spelade kan man väldigt styra där. Och det var ju det vi insåg när vi gjorde Stilla middag. Att vi liksom, okej, okay, hur styr vi det här? Liksom? Hur gör vi det? Så här. Och jag har jobbat lite med att skriva friform. Bland annat efter den här boken. Förnuft och känsla som jag uppenbarligen gillar. Jag skrev ett scenario 2010. Det var ganska dåligt. Jag hade ingen aning om vad jag höll på med. Det är mycket sådär, här gör spelledaren lite bra saker. Typ. Man bara, menar jag här? Ja. Och sen fick jag göra om det 2016. Och då insåg jag ju, då har jag också spelat enligt boken. Så det är väl en scen enligt boken. Och likt någon som skriver ett filmmanus har jag här, ja men klippt. Vad är de viktiga scenerna? Vad är de viktiga så att man... För det jag märker att den här boken är ganska lång. Så man får inte hålla, alltså jag kan hålla på i flera dagar. Man vill liksom klippa liksom, så att det får berättelsen kommer fram. Och när jag satt med den här och bara så här, hur gör jag? Så läste jag Emma Thompson som har gjort den här som film. Hon bara, jag satt och hade ångest när jag gjorde det. Jag bara, yes. Andra har ångest. Hon vann en Oscar för sitt arbete. Det har inte jag gjort än. Men i varje fall, det viktiga när jag kom på med det här är att informationsdesign är fan key. När presenterar du din information och hur gör du detta? Och speciellt Austin har vi alltid en... Det är lite som en murder mystery egentligen, hennes böcker. Man har liksom sagan av de unga oskyldiga flickorna som tittar på här. Liksom. Och sen har man så här en liksom underliggande story med vad ofta hjältarna eller männen har gjort som dyker upp ibland i det. Så då måste man, hur organiserar det här? Och när jag skrev den första så har vi en roll i den här som dyker upp och är snygga killen hela dagen. Och jag berättade inte då att snygga killen hela dagen hade gjort en person gravid innan han kom hit. För den personen. Utan den fick spela snygga killen hela dagen och sen kastade jag på den här. Vilket gjorde att den spelaren ibland blev sen. Det här hade jag velat veta om roll. Jag skulle säga just att det hade varit bra. Så när jag sen gjorde om den så ligger det i rollen innan att liksom, ja, men du har gjort det här. Så att spelaren måste liksom, man måste ha kontroll över sin roll egentligen poängen. Så här är verkligen hur, ja. Hur presterar man information? Och jag också, det är att jag har två scener som jag har efter varandra. Det finns en, när vi, den här 15-åriga plotten, när den börjar explodera, så är det någon som får ett brev och får läsa upp det här. Så spelarna vet om det här nu. Nästa scen jag tar är förstås då den unga oskyldiga flickan, hjältinnan här, är ensam med den här mannen i ett hus. Och de går omkring och liksom tittar här. Och då kan man ju känna in att det finns, ja, hon kan drabbas av det här också. Så fundera på det. Det är ett sätt att göra det på. Och här kör jag ju verkligen scen för scen. En annan metod för att göra förutbestämda historier är den här. Som Fredrik Åkerlind har skrivit av The Road. Då får man ett häfte på 26 scener. Man är fyra spelare. Man får en var. Och så spelar man. Och det är lite när du hör det här ljudet är det dags att vänta blad. Man läser sin scen. Man går in. Spelar. Går ut, vänder blad, tittar. Som spelledare gör man väldigt lite i det här. Man sätter lite stämning och lite sådär. Men det är så. Så där har du liksom. Så det är också ett sätt att faktiskt spela förbestämt. Och den här har blivit väldigt, ja, väldigt hyllad och vunnit priser och sånt. Det är ett av de här scenarierna som jag känner är. Man kan liksom kasta in det lite på vem som helst och det brukar flyga. Så. Ett annat sätt om man vill jobba med förbestämda scener. Vi är fortfarande i den lilla skalan här. Är det här som två danskar har gjort. Då gjorde de så, de tog en bänk och satte upp alla scenerna. Och då sa de till sina fyra spelare, här vid scenerna. När du vill spela en scen, plocka en scen. Så då tar man den och bara, men vi kör. Så går vi upp och så kör vi den. Så läste man den. De ville ha bort det liksom fula här. Utan bara ha, liksom, att man bara körde scen på scen. Och så blir det också lite estetiskt, för det här handlar om en Robert Schumann är en musiker i slut. Ja. Så det blir estetiskt med de här noterna här. Liksom. Så det är ett sätt att spela förutsätt. Här finns ytterligare
Det här är alltså en kortlek. Man sätter sig två personer i ett rum. Så en får det blå kortet, en får det lila kortet och så vänder man och spelar. Så egentligen har det lite samma teknik som resan. Men här är man bara två personer, vilket gör spelet extremt intimt. Men väldigt bra. Då ska vi se. Ja. Nu är sista friformsexemplet här. Här är ett annat sätt. Och det här är Tobias Wikse som har gjort. Och han sa, här har ni en novell. Läs den. Välj vilka scener ni vill spela ur den. Då är man också fyra personer. Och det heter Happy End för man ska bara spela glada scener. Så jag får inte spela scenen där jag skriker på dig och säger att jag hatar dig. Men jag får spela scenen när vi blir saps. För de ville att lajva det vi har en tendens för. Om jag ska hitta någon drama med dig så bara, ful det. Då blir det drama. Men om jag säger att jag älskar dig, då blir det... Då, det är svårare. Så. Ja, så det här är småspelen. Och här tänker jag att det vi vill göra är att stjäla tekniker från de här. För att liksom göra större grejer. Och en person som har gjort större grejer är Joel Östlund. Som gjorde Mulholland LARP. Och där har man... Och det här, alltså Joels genidrag här. Nej, men man är egentligen tre personer i en ruta. Och så spelar man lite som ett friformscenario där. Man har sin tre, man har karaktär A, B, C. Och så spelar man. Men bara det att bredvid min ruta finns det en ruta till och en ruta till. Och det kan vara liksom oändligt många rutor. Och så står Joel eller en spelledare någonstans och bara, ja, nu gör karaktär A det här. Och så går karaktär A i sin ruta och spelar upp den scenen. Så det är ett väldigt snyggt sätt att spelleda liksom många saker parallellt. Och då kan man ju också göra det i en förutbestämd historia. För då har Joel stenkoll. Han bara, nu gör karaktär A det här. Gå in och gör slut. Ja, karaktär B, kom hem och säg att du vill att du köpa kaffe. Eller vad det nu råkar vara. Och eftersom det här är lynchkänsla också... Så har man i sin lilla trekant här, och om sen Joel säger alla A går ett steg till vänster, så har det plötsligt en ny A. Så. Jag tror jag hörde att vissa grupper älskade den här roteringen, andra blev frustrerade. Men det gör man hur mycket lynch man vill ha. Mycket liksom. Men här kan man ju göra upp med 20-30 personer. Liksom. Sen har jag gjort ett live som går ikväll. Det jag också ville testa och göra större. Och då... snodde jag Joels tanke. Jag bara, vi har en A, B, C, D och E-spelare. Som är det här bandet på någon turné. Men istället för att jag går in och säger alla A, ni gör så här. Så hade jag en projektor här. Där det stod vad som skulle hända på en film som jag hade gjort hemma. Så det var ju förbestämt som attans. Och här, Abba har ju egentligen inte någon... Alltså det finns ingen berättelse på det sättet. Så här kanske vi är adaptionernas gränsland, vad vet jag. Men jag hade sett Mamma Mia och tyckte den var lite glättig. Och tyckte Abbas musik handlar ju inte alls om det. Jag förstår ju Abba mycket bättre. Ja, det får man väl omdebattera. Men så jag skrev en tolkning av det. Och det jag gjorde var då egentligen dela upp det i fem akter. Och skapa de här fem karaktärerna. Så i varje akt gjorde vissa karaktärer lite olika saker. Och innan livet börjar så fick spelarna den där. Så de visste så här. I akt 1, maj. Om jag då är, vad står jag? Har jag skrivit? Om jag är A så ska jag träffa D. Och jag tror det stilla står att, ja. Yeah. Ja, they leave the bar together. Det är kod för sex. Så att vi ska ha en flört. Och vi ska dessutom sjunga den här sången tillsammans. Och det sköna här också för de som inte gillar att sjunga, att man många A sjunger samtidigt, man sjunger till ABBA-musik, så det är ingen kap. Så där, och här har man ju också väldigt förutbestämt. Så jag tror det här filmmediet kommer man kunna använda mer, för det var roligt. Så, och här ser man dem, de står och monolog och sjunger i en ruta inför filmen med texten där. Okej, ja, så nu har vi... Vi har haft de här liven som hände runt 2007. Vi har haft friform. Och vi har haft de här lite större. Så. Och sen så har jag fått för mig att jag ska i en Austin live. Fan vad fett. Nu kan vi bara ta alla böckerna och vi gör lite som en stilla middag. Det blir bra. Vi tar dem och så kör vi. Och sen börjar jag liksom upptäcka lite problem här. Ni vet när man tänker att man ska göra ett live. Man bara, vi gör lite så här. Och sen när man måste liksom. Jag bara, Det är väldigt många karaktärer i de här gamla böckerna. En bok, de har huvudroller,
pjäser är mycket mer demokratiska. Så live är ju någonstans demokratiska. Att liksom alla vill ha grejer. Och böckerna är långa. Vi gjorde ett speltest och jag, för att underlätta för spelarna, skrev vi till akt 1 ska du göra det, till akt 2 ska du göra det. Och då blev det, folk fick inte ägandeskap, utan folk blev stressade och bara okej, nu har jag flörtat med dig, check, flört, ja, flört, papp. Man bara, det här är inte live hörni, det gör ni någon så jävla checklister. Det går ju inte. Och jag tycker ju, Austin och kärlek, vad detta nu är, handlar ju om att känna i kroppen och liksom landa och så här. Jag vill ju ha ett så här, jag tyckte ju ofta live var stressat, jag vill ha det så här lugnt och fint och så här flow. Jag bara, det här går ju emot det här. Och så de här, ja, hon har också massa komplexa historier och sånt där. Så att jag var så här, men ska vi, hur jobbar vi med story här? Och ja, jag vill. Så jag hamnade i den här lilla mot. Man har så här frihet, du får lajva vad du vill och du får känna vad du vill. Åh, vad jag känner för dig nu. Om det beror på att, vad det beror på, om vi klickar eller vad det gör, det vet ingen. Men man liksom vill ju göra känna. Och sen så står det och fördefinierat. Sen kan, alltså fördefinierade historier kan ju också ge story. Men hur gör man det? Så, och här har vi jobbat på lösningen. Det här är liksom lite work in progress ni ser här, för det här är om 3 månader. Så jag tänker att om ni ser något här så får ni gärna komma och prata med mig. Sen bara, det här, så här borde du lösa det. För det är inte helt så. Men så här har jag kanske gått ifrån min egen. Men det är bra att adaptera efter story. Och egentligen gjort den här att vi behåller karaktärerna mest. För det jag tänkte är att vi har, men man behåller karaktärerna som man spelar. Och då har man romance-grupper istället. Och då har man 68 roller med vem tar vem spel med dem. För då hamnar vi inte i den här att jag off måste liksom, kan vi live en flört eller? Känns det okej? För den känns väldigt jobbig. Så då har man i den här, då demokratiserar vi istället för att Austin är, alltså jag gjorde en analys på stolthet och fördom. Man bara okej, vi har en roll här, sen har vi 4 roller och så roll. Jag bara, det här är en kvinnoroll som har 4 mansroller och de här. Så det är kul att vara här, ganska kul att vara här, mindre kul att vara här. Jag bara, det här är inte okej. Så det är då jag har brutit upp dem till liksom, så här. Ja, und så weiter. Vi fattar, för att få en cirkel liksom på dem. Så att då gjorde vi så. Så bara då, och då kan man också ha mellan de här. Kan jag vara så här, oh, nu har vi något här. Men nej, nu hatar du mig, jag gick hit. Alltså, man kan spela. Jag fattar inte riktigt. Skulle du kunna berätta just det, vem tar vem? Hur gör man detta i livesituationen? Under själva livet, eller gör man det i någon sorts förarbete? Ja, man sitter i gruppen innan och planerar. Sen har du ju frihet att göra precis vad du vill för det är ett livesätt. Men då har man ansvar för några andra och hjälpa några andra. Och du har också 2, så att om en av dem du bara... Ja. Okej, okay, jag vet, jag kan spela på det här hållet. Ja, precis. Och då var det liksom demokratisk distribution av plotten. För det är det som står i adoptioner är ju liksom... De är inte demokratiska, för de är gjorda för att det ska vara en huvudroll. Vi måste göra flera, hur gör vi det här? Och då, de här romansgrupperna, de har vi gjort utifrån... Austin-karaktärerna, så man har Austin-karaktärerna som ligger där och rumlar i bakgrunden. Så bara, men hur får vi in story här? Vi kan ju inte bara trycka på play och låta folk live. Vad händer liksom? Vilket man kan göra. Så det vi har är att då i den här gruppen vet man i akt 2 händer det här, i akt 3 händer det här. Så att man har några förutbestämda händelser och köra mot och testa mot. Och sen i den här, i min konflikt mellan spelledare och, eller konflikt mellan story och känsla här, hur gör man det här? Så då har vi introducerat spelledaren som kommer då kunna hålla koll och se så att man inte tvingas göra något, men man har en spelledare som på plats kan skapa story och känna och fixa och göra. Så det var min lösning för att få äta kakan och ha den. Får se om det funkar, det vet man. Men ja, om man har även en familjegrupp som funkar liknande, då man är 8 personer som har relationer där. Ja. Och så att ja, jag har pratat lite story. Så då kommer man till den här egentligen det svåra som jag tycker att jobba med story. Men vad handlar det egentligen om? Som den här läraren man hade när man skrev. Men
vad vill du säga? Man bara, off, jag vet inte. Det är fint med romantik. Ja. Men så det jag insåg att hon har ju alltid, alltså alla roller, både män- och kvinnoroller. Man har ju ibland att mansrollerna är inte så roliga. De är roliga. De är ju ofta på något vis, vet de inte riktigt vad kärlek är. De har något liksom fel på sig. Alltså, det låter otroligt dåligt. Men på något vis har de något som inte är liksom löst riktigt. Och då så blir det, antingen så utvecklas du och då förtjänar du ett bra slut. Eller så utvecklas du inte. Så då har vi kommit på akten av romance. Och första akten är så här, romance. Och sen andra akten är realist när man kastar in massa realistiska saker. Det är då pengarna kommer in. Och sen sista akten är redemption. Har du på något vis utvecklats? Har du blivit en bättre människa? Hon är ju ändå en moralistisk prästdotter, vår kära Ian Austin. För de som liksom lär sig, alltså Emma lär sig att man fel. Lissi inser, shit, jag tyckte han var en snob. Ja, Mr. Darcy inser, fan vad stackup jag var. Nu måste jag skärpa mig och vara lite mer ödmjuk. De som har gjort det. Så då kan vi få in en personlig historia där. Alla. För det är det som ofta är, det är ofta lätt att göra liksom på något vis uppifrån. Man gör de här tre Hamlet-rollerna och resten lajvar lite och inspireras. Här försöker man få liksom gå ner och knåda i varenda roll som ska göra det. Så. Så ja, det var Fortune Fistly där vi är just nu förstås. Och så jobbar vi och fixar. Men där kan man ändå få någon typ av story. Och här kanske jag har gått ifrån böckerna lite grann. Men det var ändå, visade sig svårt att göra böckerna exakt när man hade liksom den. På gott och på ont. Vad vet jag. Så att några slutsatser av denna, detta är, alltså arbeta med story är roligt men svårt. Jag skulle säga att gör det mer liksom. Vad är det man gör? Och man blir tvungen att ställa frågor, man blir tvungen att läsa en massa böcker och hålla på. Och vad handlar det egentligen om? Det är jättesvårt. Så. Hitta den här balansen mellan vad du vill, ja, mellan spelmans känsla och vad du ger dem för material. Jag spelade för något känsla senast igår och så insåg jag bara, men Anna, varför har du skrivit ut alla de här jävla summorna? Hur är du ingenjören här? Varför har det varit så viktigt med alla de här pengarna? Du borde förenkla lite här, det blir mycket för dem. Alltså, en historia kan ibland vara ganska stor, man måste förenkla. Så. Transparens, det är en av mina honnörsord. Man kan göra live med hemlisar, det är helt okej, men vill jag att vi ska bli kära i slutet så är det bäst att jag berättar det för oss. Annars så kommer det bli lite så här. Så. När man har fyra personer i ett rum kan jag liksom make it happen. Är man 100 personer på ett live, då måste jag veta. Och till exempel, jag menar, när vi kör ABBA-live då får man ju det här, och då brukar jag vara väldigt tydlig. Jag bara, här har ni allt ni vet. Det här är allt jag vet. Jag har skrivit ner en historia. Här, ta den. Allt ni hittar på nu, ni. Jag vet inget mer. Nu är vi på samma vetnivå. Det finns inga hemlisar längre. Så. Och ja, till sist så sorterar jag en professor. För det är fancy. Han är lajvare också. Så det är inte så. Och att det kanske faktiskt inte... Vi gör väldigt mycket settingsadaptioner hela tiden. Vilket är awesome också. Men vi kanske inte gör så mycket av själva berättelsen. Och det kanske vi ska göra mer. Det var vad jag hade att säga. Några frågor? Solklart. Men tack så mycket. Då får ni ha svar.